Hej och välkommen, Åsa heter jag och idag ska vi måla det här. Först några tips om teckningen. Jag har tecknat på frihand och då kan det vara bra att ha en linjal till hands. Eller ännu bättre en sån här med en rät vinkel på, så blir det lätt att göra ramar. För själva hallonen så tecknade jag först en grundform här i form av en triangel och så fyllde jag i den med små sådana pluttar. Och bladen på hallonen sitter 3 och 3. Jag har tecknat dem först och sen har jag försökt att fylla i dem så att det ska fylla ut de här små vita utrymmena. Så att frukten ser ut att vara inklämd i den här ramen. Jag börjar med att maskera runt om för att få en rak kant på ramen. Det här är alltså inte en tejp som ska hålla fast pappret därför att jag har fuktat det på baksidan. Så det ligger ganska still här på min bänk. Och så börjar jag helt enkelt med ramen. Och använder här en ganska ljus färg och så använder jag en platt pensel och full koncentration för att få ett rakt penseldrag. Jag använder en ganska urvattnad färg till ramen, perilengrön som en dovgrön. Och vill ha en lite piggare gulgrön till bladen. Och då har jag använt Permanent Sap Green. Den är en ganska intensiv färg. Och den första omgången färg här så lägger jag bara ett ganska så transparent lager på både hallon och blad och ram. Och här är namnen på de 2 gröna färgerna. Perilengrön är den mörkare gröna. Och så gör jag samma sak med hallonen. Jag lägger på kinakridonröd i ett ganska så transparent lager. När jag spelar in videor så brukar jag sitta för mig själv och måla några timmar innan och hitta inspiration och idéer. Så här sitter jag med förlagan framför mig. Den förlaga som jag gjorde tidigare i morse. Nu blev jag lite otålig så jag tar fram hårtorken trots att jag avskyr höga ljud. Men det är helt enkelt för att jag ska kunna fortsätta med nästa varv av färg. Och jag gör klart ramen först. Nu lägger jag på vatten. Rent vatten. Som jag sen ska ladda med färg i kanterna. Och det här visade jag i förra veckans video. Det kommer en länk här uppe om du vill titta mer på det. Så jag laddar i med en liten pensel mörk färg på både in- och utsida av ramen. Som får smälta in helt enkelt. Det är dags för hallonen. Och nu använder jag
en annan röd färg som heter Winsor Red som är otroligt mycket pigment i den. Så den blir väldigt, väldigt röd. Knallröd kan man nog säga. Och jag lägger den som en ram på den färgen som jag redan har lagt. Och jag väljer att inte sudda ut kanterna här utan det får vara lite så här en tydlig kant mellan de två färgerna. Och så var det dags för andra varvet på bladen och då använde jag mer pigment i min färgblandning så det är ännu grönare. Sen kommer jag även droppa i lite gult. Och jag lägger även den här färgen som en ram runt och även lite grann i mittnerven. Jag bryr mig inte om att göra det jämnt och fint. Jag suddar ut några av kanterna så att det inte blir för skarpa linjer. Jag tycker att de skarpa linjerna kan få vara på hallonen. Men bladen kan vara lite mer i bakgrunden. Och då kan det vara bra att sudda ut sådana här skarpa linjer som blir. Så tar det mindre fokus. Och precis som i ramen så laddar jag i lite mörkgrön i kanten. Och slutligen så fyller jag i konturerna med en tuschpenna. Och det här, man kan måla med tusch redan på skissen, alltså innan man börjar måla. Men jag tycker det blir snyggare när man lägger det ovanpå. Det blir som en klarare svart färg på det viset. Det blir inte så grumlig. Det var dagens idé. Om du gillar den här videon så får du jättegärna prenumerera så ses vi igen nästa måndag. Ha det bra så länge!